Larsson. Alla var nummer 15. Something for you to see in the stables first. Ring. Nötting nu. Dåligt passar Williams. Bantonor. Poängen. Allt fel dessvärre för Salia. Tony Kaktas är det som lägger i poängen. 19-åring ursprungligen från Jugoslavien. Tony Kaktas, nummer 5. Men hela tiden har ju Salénspelarna lyckats flippa ut bollen ur zonen och startat nytt anfall. Inget sånt mer, sa Jody Kokko. Ledning 6 poäng, Kaktas bonuskast från strafflinjen då, nummer 5 i M7. Enkelt i. Tänk då till Williams. Kanske knaprar sig allt närmare nu. Tänk till Williams. Ja, det är väl svårt för Salén att hålla det här spelet uppe hela tiden. Det handlar ju väldigt, väldigt mycket om koncentration. Där är han ju smart, Kaktas! Lura Hauf helt och hållet. Bra gjort av Tony Kaktas i M7. Som ser att bollen är på väg ut. Hauf vill bara vänta ut den och ta in kastet. Då kommer Kaktas peta till bollen på Hauf och ut. Och variant. Vi har Hamilton med bollen för M7 då. Tar en 3-poängare. Försöker och lägger i. Nu kryper de närmare M7. Och Williams tittar hela tiden på Henrik Gadefors inledning varje anfall för att se vilka order som gäller. De hoppar runt väldigt mycket nu mellan anfallssystemen i Salén. Starviga passningar och vi har foul på nummer 11 i M7 som är Per Lundström. Williams dräller lite med bollen nu, spelar inte distinkt passningsspel. Byter, går in. Zonen som M7 ställer upp nu, en 2-3-zon, det gör att Salénspelarna trycks ut i periferi. Där har vi foul-situationen igen när Per Lundström smäller på John för M7. Hamilton släpper bra till Banton där, men lite missriktad passning blir det. Och där har vi Kaktas helt ledig för en 3 som går i. Det är heta känslor nu även när man gör poäng för M7. Nu är man uppe lika med Salén helt plötsligt. Morin då. Morin blir hårt tagen där under M7s korg. Kaktas igen då för M7. Kaktas går på 3 igen. Oj! Oj, Kaktas har kommit in nu. Han har tagit bort tummarna ur handen.
Lägger in 2-3 på raken här. Vilket lir av Tony Kaktas. Jaha, då har vi helt plötsligt ledning för M7, 3 poäng. Och här ser man hur snabbt det vänder och hur mycket psykologi det är i det spelet. Hamilton har tagit tag i det. Kaktas kommer in glödhet och då är den här 10-poängsledningen borta. Vips. Hamilton igen. Bra försvar på Hamilton. Så nu ses på bollen ut. Salén i sidan och vi har byte i båda lagen. Bankade ut. Och Williams ut. Bägge amerikanerna går och sätter sig hos Salén. In kommer Gorzynski och Ashkan Kiani igen då för Salén. Ja, en lite oväntad uppställning från Salén just nu. Och Kiani het. Baden han var inne förra gången. Gorzynski har vi sett sen för. Har varit med och rört om i grytan och håller fart på Salén. Framförallt via bra försvarsspel. Störde ju Stevie Banton till och med så att han härsknar till ordentligt. Jag tror Kiani är bättre försvarsspelare än Greg Williams. Vi ska se om han kan tysta Hamilton. Hamilton har ju varit lite ur balans där tycker jag på sista attacken mot korgen. Gorzynski ut till Kiani, provar. Ja, nu är de inte med under korgen eller Salén. Man såg det, Morin trillade där. Och sen var Hauff ett steg bakom då. Martin Ringström. Oj, oj, oj! Och vem sätter den? Självklart! Tony Kaktas! Tur att det inte finns en 6-poängslinje. Den var inte att leka med för M7. Ja, det är Kaktas som ligger bakom det här M7-rycket.